Lies. Alla kartor leder inte rätt. Det här är så galet, Mia! Jag fattar inte att borgmästaren valde vår broschyr Vi älskar Heart Lake City och blir den officiella stadsguiden. Jag följer den och ska se alla platser som om någon skulle se stan för första gången. Jag har varit i fyren, hotellet och mitt hus. Okej, hej då! Det var konstigt. Jag minns inte att vi ritade några pilar. Mystiske Curious. R. Dick Jason, ägare. Mystiske. Trollformler och drycker på hyllan högst upp. Välkommen till mitt ödmjuka varuhus. Du kanske letar efter en mandala välsignad av peruvianska andar. Eller dessa magiska trollkarlshattar. Åh, det här är fint. Du har ett skarpt öga, men det här är inte bara ett halsband. Det är en antik talisman, unik i sitt slag, som ska bringa mycket lycka till den som bär det. Mycket lycka. Du har blivit lurad. Den är fejk. Emma, du kan inte köpa tur. Nu vet jag det. Sen i morse har jag slagit i tån, spilt färg och haft sönder min favoritklänning. Jag antar att jag blev lurad. Men affären fanns faktiskt i guiden. Hörrni, det stämmer. Men det verkar som någon ritat dit pilar. Kolla, det finns pilar i alla de här. Vilken bedragare! Han måste ändra till guiderna bara för att locka folk till hans affär så att han kan lura dem. Jag ska nog lägga bort den här. Den ger verkligen inte tur. Eller gör den. Jag har en idé. Men är det inte här Emma köpte turhalsbandet? Ja, turhalsbandet! Vet du, jag hade aldrig trott på det. Om det inte var för all tur Emma haft sen hon köpte det. Hon vann konsertbiljetter, hon fick en visning på museet och hon blev intervjuad på radio. Det är som var hon än går så händer det bra saker. Kom nu, hon väntar på oss. Jippi! Grattis! Du är vår miljonte kund den här månaden. Oj! Du vinner en gratis cupcake. Och det är min favoritsmak. Hur mycket tur kan man ha? Oj! Gratis pengar! Åh, där är du ju. Jag är så glad att du kom tillbaka. Jag känner mig hemsk, helt hemsk. Jag fick reda på att halsbandet du köpte inte alls bringar tur. Inte? Jag gjorde ett litet misstag. Jag vill ställa allt till rätta. Du kan returnera det där värdelösa objektet och få pengarna tillbaka. Det var snällt av dig. Men jag gillar det. Du får dubbelt så mycket tillbaka. 3 gånger, 5 gånger, 10 gånger så mycket. Okej, om det betyder så mycket. Och nu är all tur bara min. Stanna där du är! R. Dick Jason, under befogenhet av Heart Lake Citys borgmästare så får du härmed böter för att ha vandaliserat stadsguiden. Samt för att du säljer exotiska produkter utan tillstånd. Och din parfym borde vara olaglig. Ha en bra dag. Turhalsband. Schysst. Jag borde inte behålla allt det här. Du får det. Oj. Den här grejen ger en tur.